som mår superbra, för det är jag i alla fall. Och idag så ska jag till Uppsala och träffa Josefin igen. Så det blir en till Uppsala-vlogg. Man bara, yeah! Jag hoppas att ni kommer tycka att det är kul att få det med i alla fall. På den här dagen. Och se vad vi gör och sådana. Men det ska bli kul. Och träffa henne igen och bara gå runt på stan och det är mysigt och så. Men ni får hänga med och se vad vi gör idag och vad som händer under dagens gång. Men glöm inte att följa mina sociala medier också som kommer upp här någonstans nu. Så skulle jag bli superglad om ni även tittar in dem också. Men ni kan få se min outfit innan vi drar iväg mot tåget som jag ska till om typ bara några minuter. Så jag måste skynda mig att vlogga eller spela in det här nu, men i alla fall. Så ni får se min outfit nu så hörs vi senare. Det här är då min outfit. Jag har en vit tröja, t-shirt med knytning här på mitten. Sen så har jag en röd skinnkjol, fejkskinn från... Ja, jag köpte den när jag var i Stockholm. I alla fall. Men jag minns inte var. Ja, men i alla fall. Den har jag och sen så har jag ett par svarta leggings och ett par vita strumpor. Så yeah! Så ja, nu startar vi vloggen så får ni hänga med. Eller jag ska dra mot tåget först och främst. Så ja, vi hörs när jag är i Uppsala. Eller när vi hörs. Snart framme i Uppsala. Det är typ ungefär en kvart kvar tills jag är där. Så det ska bli nice att vara framme sen när man är framme. Och träffa Josefin snart. Jag kommer vara där lite innan henne. Hennes kommer 13:48 och mitt kommer 13:34. Så ja. Snart är jag framme och klockan är 12:26 nu. Och jag pratar liksom FaceTime med henne som ni såg. Jag gör det. Så jag är snart framme. Så gissa vad jag är nu. Jag är framme i Uppsala. Nu står jag bara och väntar på Jossan. Och Joss också. Men i alla fall, jag står och väntar på Jossan uppe. Och på hennes tåg. Så jag var på samma plattform men inte samma spår. Så jag var jättenära. Så jag ställer mig här. Så kommer hon snart också. Vilket ska bli så kul att träffa henne. Yes, yes! Jag längtar. Så det är kul. Hon är superbra. Verkligen. Men ja. Hon kommer väl bra 13:47. Yes, och här står ett annat tåg som kommer. Ska åka ditåt istället. Men det är ett sånt UL-tåg som kommer komma med. I alla fall. Så, taggad. Jag står väl och väntar. Det som kommer så får jag fortsätta vloggen då. Men jag är i alla fall framme. Och idag så kommer hon förresten vlogga till sin kanal också. Det gick inte så jättebra förra gången. Men hon kommer vlogga och lägga ut den förhoppningsvis den en gång. Ett nytt försök. För hon ville inte lägga ut den förra. Det gick bara inte för henne. Men ja, vi får hoppas att hon lägger ut denna. Vilket ska bli kul. Ja, jag vloggar i alla fall och kommer lägga ut det här. Hoppas jag. Ja, men ja. Jag är inte så kräsen. Jag bara för att jag tycker det är kul att vlogga och så. Yes. Men kom ihåg att gå in och följa hennes YouTube-kanal som jag länkar här i beskrivningen i ett kort eller sådär. Så hon blir superglad och jag blir glad också såklart för hennes skull. Men så kan ni jättegärna kolla på båda bloggarna. Och vad säger? Båda våra bloggar då. Så skulle vi bli glada.
vårdcentralen och ja, ska vara där, gå runt och så. Får se vad som händer, eller? Ja, vad säger du? Jag vet inte. Take over! Yeah, igen! Lol. Alltså jag älskar det här. Yes. Ja, men nu ska vi i alla fall ha lite photoshop. Yes! Ja. Nu är vi på stan och ska gå och kolla i lite affärer till New Yorker igen. Så förra gången. Oh my, eller? Så jävla kul där. Tycker du? Ja. Men alltså jag funderar på att köpa en tröja som jag inte köpte sist, men jag vet inte, jag har inte bestämt det helt! Nej, då får vi bestämma dig snart. Eller kolla. Hoppas de har bra rea också. Ja, exakt. Ja. Det har de kanske. Några veckor senare. Normalt, ja, tycker jag. För mig var det jättekul. Ja. Och jävlar, nu ska vi till New Yorker. Men nu är det faktiskt lite mer folk än vad det var förra gången. Omklädningsrummet brev också. Ja, det är hennes fot också! Så nu ska vi gå in på normal, eller vi är här inne på normal nu. Och vi är så twins och vi handlade på New Yorker. Som sagt. Vi går över. Vi
aldrig gå över. Många bilar här. Vänta, det var klockan 4 sa vi. Då är det ju en timme kvar bara. Ja. Tills de stänger. Men det är mycket folk här idag. Ja. Typ överallt. Om man är en sån här... Nej, det var inte den. Kan man köpa den eller den? Oj, jag vet inte vad det är för skillnad. Jag tar den, jag tror att hon blir gladare. Det blir säkert bra. Ja, den är större också. Tinda miljö sist för tre som inte fattar det i hennes vlogg. Jävla osymmetriskt, jag stör mig på det. Till och med mina näsborrar är snygga, kolla. Alltså, oh, tack. Ja, jag kunde bara inte filma det för jag hade... Nej, men sluta! Åh, vadå? Vad dryg du är. Vi gjorde, jag hade mat mellan tänderna. Ja! Okej, nu så har vi ätit mat på Sabo i klart. Och kolla inte bakom oss. Ska jag försöka alltså, in i gallerien en sista gång. Vad gjorde du då? Vad för bak? Men vad gör du? Jag förstår inte. Jag går jättegärna in i gallerien också. Vi ska se här. Clas Ohlson, Ica 18:17. De har till 18 på Ica så de har väl uppe till 18 då. Men jag såg inte, de bankar ju bättre såhär och bara ta med oss. Vlogg! Jag hörde inte ens! Men what the fuck? Nej, jag gjorde inte det. Men nu ska vi... Vad tänker du på om du inte hörde det? De var ju skithöga. Men jag bara gick. Ja, men nu är vi inne i gallerien i alla fall. Och ska gå här en sista gång innan de stänger. Sen ska vi spela lite TikTok. Med våra nya kläder. Ja, våra... vi är kommer twins. Ja, vi är verkligen twins. Vi har köpt likadana kläder. Okej, så nu är Maja på toa. Ur den där toaletten. Och nu kommer hon ut. Hej. Jag tänkte bara på en sak bara. Varför är... Vi kan ju byta om här till våra kläder. Ja. Är det här. Ja. Så där, nu har vi bytt om till våra nya kläder. Vi har köpt. Här kommer hon också. Twins! Så. Här är då mina kläder. Kom hit då. Men nej. Twins. Mm, vi har ju dock jackorna på oss så det syns inte men... Vi kan ju ta oss dem när vi gör TikTok. Yes, ni får se det då. Ja. Vi har bytt om i alla fall till våra kläder vi köpte. Vi kan finnas med snart men innan ska vi gå till... Hemköp eller Ica eller någonting, för jag vill köpa dricka. Ja, så vi ska gå och handla lite innan, sen kör vi lite TikTok så lite kul. Vänta, man gör bara Vänta. Hej, hej!
Men jag får, vi ska gå nu. Vi kan gå här. Nej, exakt. Nu ska vi gå och handla lite. Då. Hon så jag TikTok danser. Ja, vi är vid Sankt Peters gallerian. Här i Uppsala. Yes, yes. Mm. Nu ska vi. Stationen och ska spela in lite TikToks. Jag tror att jag TikTok gör så här hela tiden, för jag gör det hela tiden. Ja. Men vi ska spela in lite TikToks och så nu då. I våra nya fina kläder, som sagt. Som jag sa, vi är så helt lika. Så det ska bli kul, tycker alltså, jag. Alltså det är typ så här jag gör, bara. Du. Yes. Och sen. Men det blir bra. Vi ska hitåt. Ja. Så vi går mot centralen, så hörs vi senare när vi gör TikToks och så. Ja! Vi gick nyss på stan mot centralen och vi gick bredvid en hund som sprang lös. Och han sprang verkligen bredvid oss. Så söt! Så gullig! Ja, men vi är på väg mot centralen. För att spela in TikToks. Som sagt, det ska bli kul. Alltså, jag ska kolla så här långsamt, snabbast. Alltså kolla hur jag är skylt på inte såhär. Steg, snabbare. Ja. Nu ska hon åka hem, så nu säger vi väl hej då. Så, jag kommer sakna dig. Och jag till. Yes. Hej då. Vi får väl träffas snart igen. Hej då. Hej då. Hej då. Uppsala igen efter en grym dag med Josefin i Uppsala. Det har verkligen varit bra. Och glöm inte att kolla in hennes blogg också och hennes kanal. Hon heter Josefin Nilsson, som jag sagt. Kommer upp här någonstans. Eller ja, jag har ju länkat det, eller så har jag inte länkat det, men jag länkar det någonstans i videon. I alla fall. Så glöm inte att checka den när den kommer ut också. Och den här, även fast det kanske inte är så lång, men det var en grym dag med henne. Hon är verkligen jättevän och så. Så jag är jätteglad född av att träffa henne igen, och ja, vi får bara se till att träffas snart igen, för hon är verkligen grym. Så ja, men nu tänker jag avsluta bloggen, så hoppas att ni sitter var superbra. Glöm inte att kolla in mina andra sociala medier som kommer upp någonstans nu. Så hörs vi i nästa video, och glöm inte att ni är bäst med hjärtan. Vi hörs. Mm.